tid. Undra upp den, klart lönen den är saftig. Kasta upp avbunden, den är kraftig. Lär kvarts mille, vart är du aktiv? Ens bugs på 90, hämta in dem en efter en. Aktiv 2-4 genom 3-6-5. Det här måste jag göra lassi. Wallahi, tränger du nu, kom i rädi. Jag öppnar dörren för orten min som en OG. Sticker till Stockholm, pew-pew, ringer min homie. Ever on the low B, alltid varit så low key. Ringer upp min mamma för att leverera en trophy. Om jag sagt det en gång, det är det på ordentlig. Ingenting kan jäntas, men det ska vara nosy. Jag snackar inte tur, inga ser inte på tur. Det går skitsnabbt. Jag kommer från brunnen. Och det jag gjorde, jag gör för.